Uppgift 16, jag ska gå igenom den tredje deluppgiften då. Men det handlar om 8-sidig just nu. Okej, okay? 8-sidig. Okej. Okay. Ettan alltid åttan, tvåan, sjuan och så går vidare. Okej, okay, om vi tar in nu då. Vi gör ett exempel nu och sen gör jag en slutsats då. Så har vi till exempel 5 och 4 då. 4 ser vi. Så. Och motsatsen där. Motsatsen så har vi 5:an. Vad är mitt emot 5:an? 3:an, 4:an. 4:an då. Och 4. Det här är 20. Det här är 16. Och sen har vi ju 4 och sen 5:an. Så 20 igen. Och sen har vi, vänder jag den. 5 multiplicerar med 5. Då har vi 25. Så har vi 1 där. Så har vi 2, 4, 6, 81. Och den slutsats som vi kommer att få se är 81 då. Okej? Okay? Mm. Vi får se om det stämmer nu då. Med den exakt samma som vi gjorde innan. Med den här. Den här. Vi får se om det är... Den slutsats som vi får som 81 är, gäller hela tiden. Okej, okay? Ska vi göra? Mm? Okay, vi säger så här. Motsatsen till 5:an så vi är ju 4:an. Så det måste vara 9 hela tiden. Så 5 plus 4 är 9. Plus 4 är 9 där. Så kan vi använda här nu då. Så har vi 9. Så det här är med, om vi kallar 4 som A. Och här är det motsatsen är 5, så om vi kallar 5 som är b. Så 9 minus a multiplicerar med 9 minus b. Är lika med, om vi multiplicerar den så får vi 81. Så tar vi med 9b, så tar vi med 9a. Och sen har vi addera med ab. Vi tar det nästa, så har vi ju 4 nu. Så har vi a. Alltså 4 är A. Och sen har vi 4 fortfarande där uppe. Den här 4 där. Så har vi 9 minus B. Så har vi 9 A. Så tar vi med AB. Det tredje. Där har vi fortfarande 4. Så A. Och sen 5:an där. Den här 5:an är B som vi har där. Därför vi har ju den motsatsen, så har vi AB. Och den sista är, har vi 5:an där. Vi gick tillbaka till 5:an där. Så vi måste använda den. 9 minus A. Kanske det tokigt som den exempel som jag har använt nu. Och sen 5:an där är det samma som 5:an där. Så det ska vara B där. Jag ska sudda bara. Sudda. B. Så har jag 9b minus ab. Adderar jag allting den där. Så minus 9b plus 9b, det är 0. Minus 9a plus 9a, det är 0. A positiv ab, negativ ab, den är också 0. Så har vi bara 80. Mm. Så kan man skriva slutsats här där uppe då. Slutsats. Oavsett vilken kombination så får vi 81 som är summan. Mm. Okay. Till min nästa så går jag igenom den fjärde av deluppgiften.